Okej. Okay. Jag gör det. Vi spelar på. Hallå bloggen. Är jag klar? Vi är klara. Ja, okej. Okay. Okej, okay, kom igen. Det är webbkamera. God jul. God jul. God jul. En fall med vägg, en fall med vägg, en man med skägg, en man med skägg. Ribbekött, pinnekött, torsk och rypesägg. Lufta full av snö, lufta full av snö. Linjesus här, linjesus här. Julgran, marsipan, presanger och röda klär. God jul. God jul. God jul. En käft med glögg, en käft med glögg. Ett fulenäck, ett fulenäck. Julesalt, julesalt, torsk och utelek. Dricka akkevitt, dricka akkevitt. Gå runt ett tre, gå runt ett tre. Rosenkål, nøtteskål, ro og julefred. God jul. God jul. God jul. God jul. Har vi julekort?